28. För kurvan y lika med f av x gäller att f av x är större än 0 för alla x. Området som begränsas av kurvan y lika med f av x, linjerna x lika med a och x lika med b samt x-axeln har arean a, a-enheter. Och sen har man då en annan kurva, definieras av y lika med k gånger f av x där k är en konstant som inte är lika med 1. Kurvorna kan alltså inte vara identiska. Ett annat område begränsas av kurvorna y lika med k gånger f av x och y lika med f av x samt samma linjer. Och det vi ska undersöka är hur arean mellan de här kurvorna beror på den första arean a och konstanten k. Jag tror det är bäst att vi ritar lite figurer och vi får ju ha GeoGebra här, så nu tänker jag göra det. Jag ska bara förklara och illustrera så att vi verkligen vet vad det är som frågas efter. Okej, så här har jag hittat på en funktion och sen så har jag då ritat den med en multipel av k. Och det blir den röda här som jag då kan, när jag ändrar k-värdet så kommer den att lyftas upp lite grann här. Och skulle jag minska den så kommer den ju att bete sig på det här viset. Alltså när man multiplicerar den gröna funktionen med ett k-värde som är mindre än 1. Och det vi ska göra det är att, men jag sätter k lika med 1 igen. Det här är då den ursprungliga funktionen. Och integralen från a till b, jag kan ändra a här om jag skulle vilja det, men vi kan ha det så, 1. Integralen från a till b, det motsvarar det här röda området. Och det kallar vi då för a. Det där är arean a. Och frågan vi ställer oss nu, det är det här gröna området, kan vi uttrycka det i termer av k och a? Och det visar sig att det kan vi. Men vi behöver hantera det i två olika fall. Dels när k är större än 1 och dels när k är mindre än 1. Det kommer bara skilja ett minustecken. Ni kan se att den... Alltså jag får ju ändra på funktionerna för att räkna ut arean. Så behöver jag ju ha... I det här fallet så behöver jag ha k gånger f som den översta för funktionen. Minus f som då är den undre. Men när den här k gånger f... Alltså när k är mindre än 1, då kommer den ju hamna under. Och ska jag ha arean med rätt tecken så får jag då ta f minus k gånger f. Så det blir två fall. Och därmed också två olika beräkningar för hur de här, den här arean förhåller sig till den arean under den ursprungliga fixa funktionen f. Så nu ska vi göra det här analytiskt. Ja, då ska vi göra det här analytiskt. Jag tar fram en bild på den funktion som jag valde som exempel. Och det här är den här arean som vi kallar för A, stora A. Och det här är gränserna som vi kallar för A till B. Det är ett exempel på en tänkbar funktion F som uppfyller de kriterierna som uppgiften ger oss. Och sätter jag upp ett uttryck för arean A så skulle det då vara integral från A till B. Av funktionen f av x med avseende på x. Och löser vi den så får vi ju primitiv funktion. Någon primitiv funktion som vi inte behöver känna till. Vi bara gör det här symboliskt. Och det här schemat säger ju då att vi får f av den övre gränsen, stora f av den övre gränsen, minus det här funktionsvärdet i den undre gränsen. Så kommer det att se ut. Om vi nu tittar på hur det ser ut i den när k är större än 1. Det här är ett exempel på samma funktion när k är större än 1. Det röda här är fortfarande a. Och vi undrar nu över det här området som vi kan kalla det för, vi kallar det för b. Alltså arean mellan kurvorna. Det är mellan funktionen, det här är k gånger f av x, det är den som är lite rödmarkerad. Och sen så är den gröna, det är fortfarande f av x. Och nu vill vi ha en integral mellan de här kurvorna. Och det är samma gränser, så det skulle vi kunna sätta upp som en subtraktion av funktioner. Men vi kan också bara se det så här att arean b, den förs ju som integral från a till b, samma gränser ju. Och nu är k gånger f av x över, så det är k gånger f av x dx
minus, och så får jag ta bort det röda. Jag behöver inte sätta upp det, men för det här kommer ju bli A. Jag ska ju ta bort A igen, A. Och det har jag redan. Det blir exakt samma som det jag har här borta. Så jag kan ju faktiskt bara skriva att det här är A. Och varför då? Jo, den här konstanten K, den kan jag sätta utanför integrationen. Det vill säga när jag får min primitiva funktion så gäller ju följande. Från A till B och sen så minus A. Och det här kommer ju bara, den är samma sak som detta. De här är ju lika, alltså det blev inte för, lite för mycket där. Den grejen är ju samma sak som den här borta. Och de är ju A, så det här kommer bli K gånger A minus A. Och om vi då slutligen tittar på det sista fallet, nämligen när K då är mindre än 1. Här har vi ett fall när K är mindre än 1. Och det betyder ju att den röda kurvan är under. Nu har vi ju vår f av x här. Och här har vi vår K gånger f av x. Och om vi tittar på arean mellan kurvorna. Det här är vårt b. Det blir lite otydligt. Vi ser om vi kan göra det lite bättre. Det här är nu vårt b. Här, inte utanför. Slarvigt. Så. Den arean ska vi nu uttrycka i termer av arean A. Och det blir på samma sätt, men denna gången så är det från A till B så kommer f av x överst dx minus. Och sen så får jag nu ta från A till B k gånger f av x avseende på x. Den första integralen behöver vi inte göra, för det är ju samma som det vi har gjort här borta. Och den kommer ju bli A. Och den andra integralen, det var ju den vi gjorde här. Och den blir ju K gånger A. Det har vi redan gjort en gång. Så det blir minus K gånger A. Och här kan vi också, om vi vill, vi skulle kunna faktorisera det. Spelar ingen roll. Men vi kan konstatera att det blir plus minus någonting. Den här kan vi skriva som A K minus 1. Det här gäller då när K är större än 1. Och när K är mindre än 1 så får vi istället A 1 minus K. Så här är de två uttrycken för arean mellan kurvorna. Och det ni ser, det skiljer ju bara ett minustecken. Så när K är mindre än 1 så är det minus för arean A gånger K minus 1. När K är större än 1 så är det plus A gånger K minus 1. Och därmed är vi färdiga med den här uppgiften.